Hoppas och första ryttare inne på banan är Emily Jason Lagerqvist, Carols Express Samot. Noll fel, tid 14:33 för Emily Jason Lagerqvist. Och i omhoppningen så går det till precis som vanligt. Det är minst fel, snabbast tid som räknas. Nästa ryttare, Carl Philip Ingvarsson, Snowflake. Noll fel, tid 13:80. Det räcker till ledning för Carl Philip Ingvarsson. Nästa lyttare som leder efter stilhoppningen, Laura Hallberg Sharon. Noll fel, 16:26, tredje plats i omhoppningen. Nästa ryttare är Malin Ahlqvist, Sligo Classic. Resultatet i omhoppningen just nu, Carl Philip Ingvarsson före Emily Jason Lagerqvist och Laura Hallberg. Noll fel, tid 14:52, tredje plats för Malin Ahlqvist. Nästa ryttare är Desiree Fortkens Clarion.
Noll fel, 13:42. Snabbast tid för Simone Berendsen. Förlåt, Desiree Fortkens var det såklart som red. Nu har vi Simone Berendsen inne på Kevin's Glory. Noll fel, 13:05. Snabbast av alla i omhoppningen, Simone Berendsen, Kevin's Glory. Nu återstår att räkna ihop poängen här från stilbedömningen och omhoppningen. Det är första gången som GP-ponnyn avgörs på det här sättet med en grundomgång där man använder sig av stilbedömning och en omhoppning där det handlar om att rida så fort som möjligt och givetvis att rida felfritt. Och det är väldigt jämnt och väldigt spännande nu när vi ska lägga ihop de här poängen. Det kommer inte att skilja mycket mellan ettan och tvåan kan jag berätta.